Ja, jag heter Antonio Alonso. Jag är teaterlärare. Jag blev lärare därför jag är väldigt intresserad av att försöka lyfta fram det som är genuin hos barocken. Antonio är min lilla guldklimp. Han var väldigt seende och han tog en på allvar och respekterade en som vuxen människa, även om han bara var 16 år. Mitt mål det är att kunna hjälpa eleverna nå dit de kan nå och ännu längre. Du såg alla individer. Man kände sig som en viktig människa. Och det tycker jag är superviktigt. Vad kul att du säger så. Ja, men det var verkligen så. Ja, verkligen. Du har ett väldigt speciellt och härligt skratt. Kom till min undervisning så får du en spruta kreativitet.